Välkomna till veckans autosportprogram. Idag är det säsongsavslutning. Vi kommer ha 3 veckors uppehåll över sommaren. Idag kommer vi faktiskt fokusera på Formel 1 och STCC såklart. Och med oss idag för att diskutera det har jag Christian Kronegård. Känns sen innan, kan man säga. Ja, det kan man säga. Har du kört någonting? Ja, jag har varit över och testat England ett par gånger till här nu. Så att, och det är racer om 2 veckor, så att det ska bli intressant. Ja. Jim Adolfsson, stenkoll på Formel 1. Du har varit på 20 Grand Prix, det visste inte jag om. Nej. Ja. Det får du berätta om. Absolut. Ja. Robin Nilsson. Yes. STCC speaker. Det är mitt yrke för stunden. Ja, bland annat. Amen. Nu har vi ett ansikte på dig. Yes. Ja. Vi ska följa upp det lite i programmet. Vi ska börja med att snacka F1. Nu kör vi! Det var F1 i helgen, det var Silverstone. Mercedes går och vinner under vissa omständigheter. Vad säger vi om det här racet? Det var mycket dramatiskt. Lite halvdramatiskt på grund av däcken, vilket var tråkigt tycker jag. Men det var ett spännande race, framförallt de avslutade varmen då när däckdramatiken hade lagt sig lite grann då efter den här sista säkerhetsbilen. Absolut. Säger du, Robin? Jag gillar det här lite NASCAR-stuket som blir på racet. När man tar ut en safety car, det blir en sprint mot mål sista varven. Sen att vissa gör bort sig strategiskt och att vissa gynnas av det här, det är bara intressant. Mm. Krona? Jag håller med grabbarna. Det var mycket som hände. Det var väl inte riktigt bra att däcken gick sönder så mycket som de gjorde. Men underhållande race, absolut. Och kul att se lite safety car och lite nya strategier. Det är ju sån surr om det här med däck. Det är däck hela sommaren, men vi måste ta upp det. 4 däck smällde. Alltså, det är inte okej. Alltså, berätta, vad säger ni om det här? Liksom? Ja, det är lite på gränsen till farligt nu, just som hände här. Och jag var så förvånad att det hände just på Silverstone, som är kanske inte den banan som du tror att du ska smälla däck på. Hela anläggningen och curbs och allting, vad jag, av min erfarenhet som har kört mycket där, är att du kan åka på de flesta curbsen och snäll bana alltså. Även fast du har mycket snabba partier, men jag trodde inte det skulle hända här alltså. Nej, men alltså, händer det här, vad händer då på spa? Ja, eller Monza eller vad som helst alltså. Det. Suzuki. Ja, men alltså, det är galet. Vad säger du, Jim? Det känns som Formel 1 har grävt sin egen grav lite grann när man liksom har när man har förbjudit tester. Pirelli kan inte testa sin produkt innan man liksom racear med den, och jag tycker man borde införa någon sorts däcktesta. Pirelli liksom verkligen kan testa sina däck innan de som tävlas med. Och framförallt när säkerheten sätts på spel också då, så jag tycker absolut man borde börja testa i säsongen också. Robin. Det är nödvändigt, säkerhetsmässigt. Pirelli kanske kan arrangera som sagt ett officiellt test istället för att smyga lite med det som de gör. För Pirelli, den de kan testa däck med, det är ju en gammal bil, det är en stenåldersbil. Det är inte ens i närheten av det vi racear med idag. Så att jag förstår att de har svårt att utveckla en bra produkt. Jag är lite nöjd, alltså, jag är glad att det inte hände en olycka. Men jag har varit emot de här däcken hela säsongen. Jag har även pratat för Mercedes, så jag är lite nöjd där att promota dem om de vinner race och så. Mercedes har ju testat, alltså, det har vi pratat om tidigare, men kan man säga att det var ett kvitto på att de fick ut någonting av det här testet? Alltså jag vet inte, med tanke på att Hamilton smällde ju sitt däck och han var först ut. Så att jag vet inte, att jag kan inte säga att de har dragit jättemycket nytta av det här. Sen att det var ju en bil från 4 olika stall som råkade ut för det här. Så att som vi pratade tidigare om lite också, att om det har varit någonting just speciellt på banan som har gjort att däcket har gått sönder. Jag vet inte exakt, men just nu känns det inte som att det har drabbat 1 eller 2 team. Nu drabbar det 4 vilt eller helt olika bilar, så att jag tycker det är konstigt alltså. Det är lite märkligt. Det är dock en väldig kontrast mot hur det var, hur Marsha hade det i racet i typ Barcelona som var den senaste vad ska man säga då, riktiga racebanan vi körde på. Nu tar bort Monaco. Ja, precis. Men Hamilton,
I cannot drive slower. Bra sång. Ja, precis. Det var ju jättestor. Men alltså, jag hävdar ju fortfarande att Silverstone är inte en jättekrävande bana på däcken. Alltså, Barcelona är mycket hårdare på däcken. Ja. Så att vi kommer fort, alltså, det här kommer fortlöpa hela säsongen. Mm. Det är det här Formel 1 vill ha. Mm. Och Pirelli. Mm. Men sen ska det inte vara så här att däck sprängs. Nej. Det blir en säkerhetsrisk. Nej. Jag har ett rykte om, eller det verkar så i alla fall, att de ska få 2 testdagar till att ta ut nya däck inför Tyskland. De måste bestämma sig innan fredag. Så om det är möjligt, men alltså, är det rätt att göra det? Eller ska man gå tillbaka till fjolårets däck? Eller vad tycker ni man ska göra? Ja, de gjorde lite, de har gjort lite förändringar i själva tillverkningen och liksom, gjutprocessen av däcket till den här tävlingen, och man testade ju även lite grann då på att gå tillbaka. De hade väl kevlarkärna tidigare, nu har de ju någon stålkärna i däcket då, som gör att temperaturen, arbetstemperaturen på däcket har ju gått upp den här säsongen, och det då har lett till att de slits snabbare, och därav det kan ju leda till att de då har gått sönder. Men som sagt, det verkar jättekonstigt att de skulle kunna testa då 2 dagar innan Tyskland. Det är liksom bara en vecka kvar. Ja, för alla måste få möjlighet att testa också. Möjligen då kanske i uppehållet mellan Tyskland och Ungern blir det väl då. Mm. Vad tror ni man gör till Nybyring nu? Jag tror inte man hinner göra det. Alltså, jag tror att man försöker analysera och se om det är någonting man kan påverka själv. Mm. Alltså med hjulvinklar etc. Och kanske inte kan ha den snabbaste bilen, men du kanske kan ha en bil som är lite långsammare på ett varv, men som gynnar dig under en hel race, ett helt race. Självklart kollar man på såna här parametrar. Mm. Men vi ska inte glömma att det är inte första gången däck smäller i år. Det har hänt på tester och bland annat för Force India och på andra banor. Så att jag vet inte om det är bara Pirelli är klar. Det känns som att de gärna lägger över det här på att de har träffat någon curb eller någonting på fel ställe. Liksom. Jag har en tanke om att man kör fjolårsdäck som funkade nu i Tyskland. Bara som en kortsiktig lösning för att minimera risken för att någon grillar sig. Mm. Men vi vet ju vilka som kommer gynnas av det. Det kommer förmodligen vara Red Bull. De har ju liksom rätt bra grepp med de däcken. Så att jag vet, tycker ni att det är rätt om det skulle bli så? Nej, absolut inte. Nej. Det känns som att då ska man spela Horner, Newey och Mr. Vettel i händerna. Precis. Hela tiden. Och det, ja, jag tror inte de andra teamen, de kommer ha svårt att svälja det. Framförallt Force India som har varit Pirellis största polare den här säsongen. Ja. Så att gå tillbaka så drastiskt och låta teamen arbeta på ett nytt däck för den här bilen i så fall. Mm. Visst, de har gammal data och allt sånt där, men det känns lite riskfyllt ändå. Mm. Vet du vilka däck som smällde? Var det både blandat med hårda och mjuka, eller var det bara de mjuka som gick? Nej, det var de hårda, tror jag. Jag tror de var hårda. Var det? Var det inte bara efter några varv? Hamilton startade på mjuka. Han måste starta på mjuka. Det måste ju vara det. Bra analys. Bra. Ja, men vad säger vi då? Rosberg, alltså själva racer, skiter vi i däcken. Alltså det är ju liksom... Racet. Rosberg går och vinner. Vettel får... Alltså, transmissionsproblem. Ska det hända liksom? Alltså, världens... Liksom, world champions i Formel 1 liksom. Va? Händer det den bästa? Jag är bara glad när det händer. Ja. Det är vi alla här utom du, Dick, faktiskt. Vadå utom jag är inte glad. Jag är inte glad för att jag menar, visst det är tråkigt för honom. Han är ju en förbaskat duktig förare. Ja. Sitter i ett bra stall. Men för mästerskapets skull var det otroligt kul. Ja. Sen hade jag gärna sett att Kimi hade kunnat få landa på pallen i slutet. Men, och Nico, att han får vinna, det tycker jag han är värd. För han har haft så sjukt mycket otur genom åren också. Så att, Red Bull har ju haft en rätt bra säsong hittills också. Det är väl det första egentligen problemet. Han har ju inte brytt något annat race än det här. Alltså, jag ska försvara. Alltså, jag tycker inte tråkigt att det händer. Jag tycker det är tråkigt att förarna inte får göra upp om det. Men det är kul för mästerskapet att det kanske då händer. Det är fortfarande öppet, ja. Och sen tycker jag, man ska inte ta bort det här från Vettel. Han är liksom världsmästare, och det är man inte om man är dålig. Liksom. Alltså, han är skitduktig. Han är superduktig. Ja. Sen får ni se vad du vill, och ni är också det här, man skiter i det. Vad heter det? Men vad gör Räikkönen? Alltså, var det Lotus som gjorde fel, eller Räikkönen? Alltså, vad gjorde de i helgen? Vad höll de på med? Ja, var Lotus som tattade till. Ja, Räikkönen gör ju aldrig fel. Nej. Nej, men alltså... Han frågasatte ju beslutet från bilen. Liksom. Ja. Jag tror att det var ju helt upp till stallet. Ja. Vad var de gjorde då? Fel strategi eller? Ja, de stannade ju kvar på 20 varv gamla däck under den sista säkerhetsbilsperioden. Och då hade de väl, vad kan det ha varit, 10 varv kvar kanske någonting. Jag tror det var även mindre. Ja, det kanske var. Medan då alla konkurrenter gick in och bytte till fräscha, eller relativt fräscha däck. Webber gör en kanonavslutning. Han skulle inte åka med F1. Det måste varit skönt. Visa att man håller högsta klass, liksom, eller? Ja, alltså med tanke på hans starter han lyckas med.
återigen här nu, så var det ju kul att han kunde plocka en bra, ett bra resultat. Jag tror han sa det i presskonferensen. Vi har haft en lite annan strategi än här. Han har gjort bra snart. Mm. Han har haft två, tre bra här nu, så nu känner han tillbaka till gamla. Gamla strategi. Ja. Det måste ha varit bland det sämsta start som har skett i F1-historien, ja. Absolut. Torska 10 platser på 150 meter. Hon så rutinerad kille. Man hade förstått om det liksom kunde varit Van der Garde, de Chilton, vem fan som helst som har åkt några få Grand Prix. Men det är ju Mark Webber. Mm. Någon gjorde en kanonstart, det var Hulk. Alltså han körde zigzag mellan rockstars liksom. Det var bara så. Men det var det enda vettiga Hulkenberg gjorde andra sidan. Jo, men alltså, jag tycker ändå han spör skiten i Gutierrez i år. Det gör han. Ja, det gör han bokstavligen talat. Alltså någon man ska hylla lite jo, bra. Jo, men det kommer inte att vara dåligt alltså. Nej, men någon jag tycker gjorde ett bra race också var även Massa. Lite otur med hans däckexplosion där också förstås, men han kämpade tillbaka och gjorde ett bra race alltså. Och det såg jag även i intervju med han att han var riktigt nöjd alltså. Jag vill ta upp det där med Hulkenberg. Säg vad du tycker istället. Jag tycker han har gått ner sig. Ja, jag tycker hans racenivå jämfört med vad han har hållit tidigare år har gått ner. Ja. Det är som Christian säger, att han fick ju inte hoppa från Force India för inte. Det är klart när Sutil kommer in med massa deg att man får flytta på sig. Men det känns inte riktigt rätt att hoppa till Sauber och harva i mina ögon. Alltså, det kan ju vara ett taktiskt byte. Alltså, innan, han går ju till Sauber där de har Ferrari-motorer. Mm. Han har en manager som heter Willy Weber. Och de har förmodligen en Ferrari där kanske bara Alonso kommer sitta nästa år. Alltså, vet du, men Sauber har ju varit bra. Jag menar, förra året var ju de i år underpresterade de jämfört med förra året. Så jag trodde ju faktiskt inte. Jag trodde att alltså, Sauber och Force India skulle vara rätt likvärdigt i år. Men Sauber har tagit ett steg framåt. Force India tar ett steg framåt och Sauber ett steg bakåt, känns som. Alltså jag gillar Force India. Det är två, man tittar när de åker, det är två hungriga grabbar. Det är två aktiva grabbar som liksom såhär, de är underdogs, men alltså det är grym kvalitet de gör. Ja, men kolla både på det resten så tills kval. Ja. Jag menar, men sen hur man kan komma in med en bil som för lätt efter kvalet, det var väl tråkigt. Ja, men annars hade ju det här racet spelat honom med rätt i händerna. Alltså. Men alltså det resten, man får inte glömma hur vass han var i DTM. Alltså han är riktigt snabb. Alltså det är att ge han en riktig bil. Alltså nu får sina gå ju bra nu. Men vad tycker ni om, alltså Lotus, har de tappat nu liksom? Jag menar, Mercedes ska lösa sina lite problem så där. Ferrari liksom, Lotus, vad tycker ni jämfört med Red Bull? Lotus har väl tappat vägledningen lite grann efter de förlorade James Allison. Jag vet inte om det skulle göra sig hört redan nu. Vem var James Allison för tittarna? Det var deras tekniska direktör. Och han är väl, som jag har hört, på väg till Ferrari. Och Honda. Ja, han håller på att bygga en testbil åt Honda just nu, lite i skymundan. Så det ryktas ju om att Honda kanske ska skriva tillbaks. Men det är ju rykten och hörsägen. Allting. Ja, men det tror ju vi i alla fall. Det blir Telmex och Honda i McLaren. Självfallet. Klockrent. Och bilen är vit och orange. Blåvit. Ja, men alltså varför kom han in där helt plötsligt? Mexicano liksom och bara... Ja, men visst är det så. Ja, det är Telmex liksom. Det är stål. Allt är dollar. Och med tanke på att Vodafone har... gått ut med, så att det här är sista säsongen de är med i McLaren, så att en operatör ersätter en annan. Exakt. Precis. Men Ferrari då? Alltså jag tror lite mer så här att Ferrari och Lotus står stilla. De har nog inte gått bakåt, men de har inte gått framåt heller. Medan Mercedes och Red Bull har hittat mer speed och gått om dem istället. Delvis därför jag tror att Kimi kan, att de vill ha kvar han, för att jag tror att de hade en tanke om att hans däck är fortfarande helt okej och rätt konkurrenskraftig för att inte behöva gå in i depå. Men det visar ju sig att det inte är riktigt vårt bästa. Jag kan ha fel, men jag tror att de testade också på träning och sådär med Kimi, dubbel DRS. Tror att de kommer med det snart eller? Ja, det tror jag. I och med att han fortsätter ju med det under kvalet också. Mm. Och alla träningar, så att jag menar, så kast kan det inte ha varit. På banan som Monza lade det var väldigt fördelaktigt. Ja, vad menar du? Ferrari kommer en ny bakvinge, vet jag också. Ja. Det står här, Mark Webber slutar i F1, men det är liksom, det är sörligt då nu. Vi kan ta upp det, vi kan säga det. Vad säger vi? Det var en punkt jag hade här i någon program, eller vi på Autosport. Jag tycker att han gör helt rätt. Varför ska han byta team i Formel 1 för? Han sitter i det bästa teamet. Ja. Han har gjort 9 säsonger tror jag.
och rätt mycket bra resultat och så här. Så att, och jag menar, jag tror att det här blir en ny tärning för honom, och han kommer göra ett jättebra jobb hos Porsche, tror jag, och kommer vara bidra med jättemycket där. Mm. Så jag tycker att han gör helt rätt, och framförallt släppa platsen för någon ny aspirant in i Formel 1, eller fall det blir någon äldre, det vet man inte. Jag tycker Webber, han har alltid varit så här straight up guy. Alltså, han säger vad han tycker, han lyssnar på vad folk säger, och liksom, han spelar inte en Allan Ballan. Alltså, jag tycker han är jävligt schysst. Nej, jag tycker det också, jag gillar han. Är, det kan nog inte vara lätt att vara Mark Webber i Red Bull. Nej. När du har Sebastian Vettel. Nej. Och det är lite som du säger, man sitter i Red Bull. Man vill gärna inte byta team då. Och man får inte vara etta i teamet då. Dead end kanske. Ja, då är det lika bra att flytta sig och bli etta i Porsche istället. Mm. Det är ju en guldchans för Webber. Ja. Vad tror du om den satsningen då? Kommer de köra LMP1? Kommer åka LMP1 redan nästa år? Bensin Det kan vi inte svara på nu. Med det nya motorreglementet som kommer, så finns det en möjlighet att göra lite allt möjligt inom LMP1 nu. Mm. De vill ju ha in hybridteknik samtidigt som de vill gå tillbaka lite till det där äldre igen. Audi kanske inte kan komma med sin hummande diesel på Le Mans. Nej, precis. Ja, men tittar man så är ju där växer mest, alltså i Sportvagn och i GT. Alltså där utvecklas fruktansvärt mycket, och mycket nya team och många olika bilfabrikanter slår sig in. Och, så att det är nog helt rätt för honom, tror jag absolut. Det är något i Sverige som vi inte tittar så mycket på faktiskt, LMP. Eller alltså... Nej, det är inte jättevanligt. Nej, men det är rätt ballt med just teknik och det när man sätter sig in det, tycker jag. Alltså, det är ju publikvänligt eller när det är så långa race. Liksom. Men det är fruktansvärt high technology. Ja, alltså, det ligger ju sjukt mycket. Alltså, jag menar, de planerar ju ett års tid, har planerat 24 timmars Le Mans. Så att, det är främst jag gillar. Det var F1 för idag. Nu vill jag släppa in Robin lite. Jajamän. Känna och klämma lite på liksom, hur är det att vara liksom speaker i STCC? Liksom, hur ser en helg ut? Det är en ganska intressant vardag, måste man väl ändå säga. Man får ju prata med ganska mycket trevligt folk och sådana folk som man sett på TV när man var liten. Så att det, för min del så är det ju ett drömjobb jag är på just nu. Mm. Hur förbereder du innan en helg då, liksom? Otroligt lite, ärligt talat. Men som sagt, man kollar nätet. Man kollar stcc.se, har en dialog med vår presschef på STCC och bollar lite idéer och tankar. Men det mesta har man i huvudet sedan tidiga år. Är det många som vill bli så här tjeniser plötsligt för att man är speaker, liksom, typ förare eller? Nej, det är ganska dåligt det här, faktiskt, men de är välkomna om de vill. Det är bara du som börjat, Dick. Jag som börjat. Okay. Vem är roligast att intervjua i STCC-fältet? Daniel Haglöf, alla gånger i veckan. Han gillar att stöta sig lite med de här större teamen som Polestar och West Coast och sånt. Han säger alltid vad han tycker och känner. Mm. Vem är värst? Finns väl några stycken? Nej, men... Det här är lite våghalsigt, vi ska till Falkenberg. Men, ja, vi får se. Alltså, det har utvecklats lite. Ted Björk är ju som sagt, nu har det gått bra för han. Mm. Men han är en jäkel på att vilja ha intervjun på sitt eget sätt och ställa lite små kaxiga svar. Ja. Så att man får vara med lite när man intervjuar Ted Björk. Det behöver inte vara negativt alla gånger. Nej, nej. Men man får vara på tå när man pratar med Ted Björk. Nej, men han är duktig på det här med media liksom, och få reaktioner och så. Det, absolut. Det kan vara en proffsig grej också, men jag förstår vad du menar. Man kan bli lite ställd ibland. Ja, okej, han kan ju ta över liksom. Det är Ted, får du tänka på den när Robin kommer sen. Okej. Vad säger du om Göteborg? En riktig racingbana igen. Mm. I stort sett, jämfört med Solvalla som kändes lite go-kart, ärligt talat. Mm. Racet blev inte så kul på Solvalla. Racet i Göteborg desto bättre nu när det varit upptorkande väder. Och det vädret vi hade i Göteborg, det vill man ju inte önska någon racetävling. Nej, men om man säger som event. Du är Volvo båda liksom. Sola kontra Göteborg, för båda är ju liksom lite go-kartbanor eller att det är inga riktiga racerbanor, tycker inte jag, eller. Du har ju kört båda. Ja, jag har kört båda. Du får ge din förarmässigt. Jag kan säga att Göteborg, den kräver sin man, gör med murar och så vidare liksom. Det du måste ha lite jäkla namma för att kunna leverera där. Och det på så sätt så är ja. Men Sovala som event. Sovala som känns hetare än Göteborg. Jag tycker det är bra med Solvalla i och med att det säger jämnt 7 av 10 beslut i Sverige tas i Stockholm. Mm. Vi behöver få ut den publiken på race och så vidare. Sponsorer, teamen behöver få ut sina. Sen just att det är Solvalla också är lite prestige tycker jag. Det är jättebra event. Men jag vill veta lite nu, hur upplevde du stämningen Solvalla kontra Göteborg?
Med tanke på att vädret blev som det blev i Göteborg så får man ändå vara ganska tacksam. För det räckte när jag körde några prisutdelningar där nere när det var som värst väder. Ja. Och göteborgarna stämde upp. Jag antar att de hade druckit lite innan för de var jävligt glada i hatten. Men det var bra drag nere i Göteborg, i alla fall när man skulle sköta prisutdelningar och sånt. Ja. Så att, på så sätt tycker jag Göteborgs publiken var jäkligt bra. Men Solvalla publiken var med, de var på tårna. Var de dryga Solvalla publiken? Nej, faktiskt inte. Liksom. De var jäkligt trevliga där också. Ja. Coolt. Såg ni STCs race igår? Jag såg det. Där och kikade visst. Ja. Vad säger ni om det här racet? Det var ju rätt spektakulärt måste man ändå säga. Alltså jag har inte tittat överdrivet mycket STCs. Nej. Men det var faktiskt, jag kom ju definitivt in i rätt race och kolla. Mm. Jag har ju alltid koll på resultat och så, absolut. Mm. Men jag har ju tyckt att det har varit lite tråkigt och lite för lite omkörningar. Ja. Lite mycket följa John och alltihopa. Ja. Men det bjöd ju på mycket spänning den här gången. Mm. Och jag gillar Larsson och Olsson-incidenten. Mm. Gillar att det är lite kontakt. Säg, gjorde någon fel där? Alltså, inte i min ögon. Nej. Alltså, Olsson fick väl en drive för att och det tyckte jag var bara... Det var hårt. Det kändes väldigt hårt. Alltså, jag menar, vad är det vi håller på med? Är det en racerbilstävling eller är det en dansuppvisning? Så jag vet inte riktigt. Nej. Jim? Nej, jag har inte så jättemycket koll själv heller, men det var ju jättebra stämning och det var kul, grymt kul. Det var mitt första SCS-race som jag såg. Coolt. Live, så att... Det som hände för er hemma som vi inte såg, det var att det regnade, det torkade upp, vissa valde regndäck, vissa valde slicks. Björk, Dahlgren, Rudholm, 1-2-3 hade ju slicks. Ett klockrent val av deras ingenjörer. Ja. Det var lite lotto innan start. Jag stod på startgriden ute på banan och vandrade runt 10 minuter kvar. Kände att det här är ett wet race vi har på gång. Ja. Och sen så torkade det upp oerhört fort tack vare vindar och liknande. Så att det strategiska valet som en av Polestar-bilarna gjorde, eller en av ingenjörernas, en ingenjör var, Dahlgren och Björk, sitter i olika team. Klockrent. Mm. Och Robin Rudholms framförallt fick en comeback och Rudholm ska vara där uppe. Så att det var inte överraskande direkt. Absolut. Säger du? Ja, jag håller med. Jag tycker det bästa med hela racet var det att Robin fick komma på pallen igen. Mm. Hans resultat har inte varit riktigt kanon och det alla vet att Robin har hemma på pallen rätt ofta tycker jag. Absolut. Och även vinna. Så jag tycker det här var jättekul för honom och så ett stort grattis till honom. Sen Ted, han har väl gjort två bra race i rad. Mm. Ja, det där. Alltså, är det Björks år i år? Ekblom hade ju sitt år i fjol. Han började ju i stort sett likadant som Björk har gjort. Så visst, allt talar för att det är Ted Björks år. Men vi har fortfarande lite för mycket kvar för man ska hugga det i sten, så att säga. Men visst, Björk har inlett bra. Men nu kommer vi till Ekbloms territorium, till Göranssons banor och till Larssons hemmabana framförallt. Jag menar, vi kommer till Falkenberg som du säger, West Coast. Västkustloppet. Jag menar, vem kommer vara hetast där? Fredrik Larsson. Larsson. Jag tänkte faktiskt säga Fredrik Larsson också, då säger jag Göransson. Ja, men jag tror Björk kommer hålla en bra pace. Jag tror Göransson kommer hålla en fruktansvärt bra pace. Han kommer vara revanschsugen. För men det här var hans race om det hade varit ett wet race, tror jag. De andra hade haft svårt. Absolut. Med den pacen han hade. Så att, jag kollade ett obordvarme han idag. Mm. Han hade bra. Mm. Bra löd. Mm. Mycket på tvären. Mm. Men, så man ser ju, det är ju en tight bana. Mm. Så att det krävs ju sin man för att åka fort runt den. Mm. Nej, men Björk har alltid varit snabb på just Göteborg, Solvalla. Alltså, det är attackbanor. Det är hans favoritbanor. Det är, ja, han är attackförare. Det är liksom... Lite på chans hela tiden. Ja, det är faktiskt så. Det är lite vad tycker du om Ted då? Du har ju tävlat mot honom. Nej, men han är stenhård. Alltså, han är stenhård att möta. Han är attack. Han viker sig inte. Och det vet man. Det är bara att sätta samma emot. För att annars åker du på stryk. Men han kunde ju inte plocka dig på Karlskoga. Det var ingen som kunde plocka dig. Nej, men jag hade väl en bra dag. Jag menar, de där grabbarna har ju fler kanske bra dagar. Men jag var ju rookie. Men så defensivt, jag har aldrig sett någon köra 19 varv runt Gelleråsen, Dick. Men ja, det lyckades. Ja, man får ju spela med de kort man har. Liksom. Exakt. Mm. Det är bra gjort. Nej, men det var en rolig grej. Men jag kan säga det, Björk, jag får respekt för det. Liksom. Han är lite kaxig och liksom, han tar för sig. Men menar, kolla Vettel mot Webber då, vi tar den incidenten. Han sket i teamorder och allting. Alltså, han är också rätt kaxig egentligen. Och det är väl det man behöver vara för att bli champion, liksom. Absolut. Det måste ju vara ett ego. Men det är då man blir vänd ryggen också. Ja, jo, absolut. Som Björk, man kan ju störas på honom. Så jag kan ju hata honom i race. Jag kan tycka att han är helt knäpp. Mm. Det är ju en annan grej. Liksom. Mm. Men nu är det inte jag som ska snacka, det är ni. Liksom. Nej, men alltså, jag håller med. Det, för mig är det så här att vi som har hållit på med racing och vet hur det är. Du har inga vänner på banan. Nej. Men jag kan säga att det hjälper dig absolut inte att tro att du är någon...
kung i depån liksom, och går runt och kaxar, för exakt. Det kommer du inte långt på, kan jag säga. Jag skulle vilja ha Björk här. Vi får bjuda in. Ja, men lär känna lite. Det var okej. Han skulle nog passa bra här. Ja. Han är ganska slagkraftig i sina ord. Ja, men det skulle vara kul. Det skulle vara kul kanske att han och typ någon annan före. Vi får se vad vi kan luska fram här i framtiden. Vi måste snacka lite om Pikes Peak, tycker jag. Det var ett nytt rekord som sattes också. Någon som har koll på det? Ett imponerande rekord av Sebastian Loeb och Peugeot-teamet som faktiskt byggt den här bilen, och alla har varit lite så här, ja, vi kan väl ge dem det här året, de får testa lite, och sen så krossar de backrekordet med 1,5 minut. Det är guld. Mm. Jim, har du koll på det här? Ja, inte mer än att jag hörde att de slog rekordet. Mm. Mm. Jag har glömt fråga dig en grej. Du har varit på 20 Grand Prix. Till och från. Vad är din favoritbana? Vi måste prata om det, men det är rätt mycket 20 Grand Prix. Man har rätt bra koll liksom. Jag har bara på race inom Europa. Ja. Favoritracet. Ja, men vad är bäst mat? Vad är bästa ställe att stå på en bana? Vad ser man bäst? Sådana grejer liksom. På Hungaroring i Ungern så ser du väldigt bra. Det är väldigt låga kraschstaket liksom. Mm. Där ser du väldigt bra. Ja. Där är det ju väldigt skönt väder också, i och med att de kör så bara sent på året, i augusti liksom. Mm. Billigt också, kan jag tänka mig. Ja, precis, det är ett av de billigare racen. Mm. Det är inte alltid superbra race där. Nej. Alltså, den kräver ju inte så mycket. Nej, alltså, det är svårt att köra om där. Det är det ju. Alltså, men du ser bra där liksom. Ja, jag var faktiskt där, jag tror det var 2008, när Massa ledde stort. Mm. Och så stod jag precis vid start- och målrakan, och då smällde motorn precis över. Över, så det var häftigt att se själv liksom. Vad är favoritmoment då? Bana, plats. Jag sa det vid ett annat när jag var med gäst här tidigare gång. Mm. Det var när jag var på Spa 2011. När Webber körde om Alonso i Rouge. Mm. Det var det absolut häftiga jag sett med egna ögon. Säger de Spa, Kronan? Du gillar dem bara. Ja, jag gillar Spa. Det är en bana du ser rätt bra på också om du sitter på rätt ställe. Mm. I och med att den är så mycket, det är så kuperat upp och ner och alltihopa. Så att, har du tur så sitter du på rätt ställe så kan du se rätt många olika sektioner, framförallt genom Corvette och genom Rouge och allt. Mm. Den banan krävs i man absolut. Jag skulle säga att det är en av de svåra banorna du kan åka på. Mm. Alltså, gör du ett par tre misstag på den banan så kan det vara jättemycket efter. Mm. Men det är bara för att det går så fort överallt. Och tiden, ja, det rinner iväg. Gör ett par fel på fel ställen så kan det vara sjukt mycket efter. Så det gäller verkligen att ligga på där och få till bra varv för att kunna ligga på gränsen. Mm. Det är väl längsta kalendern nu, tror jag. Ja, nu är längsta banan om du tar bort Nordschleife Le Mans. Alltså, det är lång. Ja, det är ju en lång bana. Mm. Ja, men det är inte Grand Prix liksom. Nej. Men jag tänker liksom bra mat, det med Monza. Ja, absolut. Italien är ju bra mat. Liksom. Jag gillar Monza. Självt, om man säger så här, om du ska rekommendera någon som inte har varit på F1, vart ska man åka? Barcelona är jättebra. Barcelona är bra. Jättebra stämning. Varför? Stämningen? Ja. Så nu är ju The Races jätteroliga där, men som sagt, det är jättebra stämning. Framförallt när det går bra för Alonso. Mm. Då är det liksom fotbolls... stämning där liksom. Sen är Barcelona en jättefin stad, så det är ofta så är det fint väder. Mm. Så det är ett bra första race som man vill gå och liksom uppleva för mig. Så det är ganska billigt. Så man kan få bra så, paketpriser här från Sverige. Så. Coolt. Nu åter tillbaks till Loeb. Jag är lite imponerad av den här mannen. Han kliver in vanen och åker och presterar. Alltså, det är liksom, är det en, alltså, det här är ju en, han kommer bli legend. Nej, men alltså, han tror redan är legend. Han är liksom, alltså, sjufaldig världsmästare. Så jag tänker på liksom, han nio till och med, förlåt. Tänker på typ WTCC liksom. Ska jag bara åka det? Det är där han har något att hämta. Ja, vad säger det är det enda stället han har något att hämta på. Där han har inte kommer in med någon tidigare jätteerfarenhet. Visst, han har åkt bonracing och sånt innan, men touringcarförarna är ju inte direkt kända för att vara snälla mot nykomlingar. Det vet ju du, Dick, när du började åka STCC, de var inte direkt schyssta. Det finns ingen touringcarförare som någon gång släppt förbi någon helt utan sådär. Så att han kommer ju få bekänna färg i STCC med Citroën. Det lär han göra. Alltså, de snackar även att de ska ta in Kubica liksom. Tror du det blir så? Rätt väg att gå. Det är väl det att Kubica kan göra med tanke på sina skador. Det är väl touring cars och sådana bilar där man kan jobba på ett annorlunda sätt i körning och sånt där. Så Robert Kubica, absolut en
enorm potential att plocka in Robert i WTCC-satsningen. Tror du att det kommer bara, alltså, tror du han kanske kan dela bil med någon eller sådär? Kan bli Stefan Sarasen, sägs det. Men visst, det är ju det där med när de hade Total som huvudsponsor, de har bytt lite Sarasen, Löb och till LMP1 och VRC, så att vem vet, kanske Sarasen kan hoppa in något enstaka race. Han har också en oerhörd rutin, även fast det är från lite andra bilar, men oerhörd potential där också. Har en Q8. Vi har ju ett svenskt team WTCC. Jag måste lyfta fram dem lite. De tog två podium i helgen. Han ligger tvåa i VM. Alltså det är, du har F1, du har VRC, du har WTCC. Det är VIA. Alltså det är liksom, vad säger vi om det? Nej, fantastiskt. Det är grymt bra gjort. Ja. Alltså, du slåss mot fabriksteamen på hög nivå. Ja. Så att, stort grattis. Alltså, de gör det verkligen kanon. Och det visar även hur hårt STCC var. Ja, i alla fall från förra året. Absolut. Med samma reglemente. Mm. Och de kommer ner och vinner och är på pallen och ligger tvåa i tabellen. Så att jag menar, otroligt kul att se. Kul att de får ut igen. Tror ni att de planerade den här? Alltså, de åkte ju med Rydell och lite sådana där grejer. Men jag tror ju att de kommer en ny bil. De fick inte med sig Chevrolet, vilken annan väg. De drog ju rätt lott. Har jag fel där? Nej, alltså jag är inte lika insatt som du är där. Nej, men alltså, de kör ju inte STCC. De drog. Nej, du menar så, absolut. Ja. Ja, men det är klart att de gjorde helt rätt. Ja. Alltså till att börja med också, sen ska vi veta så här, Nykär, han har erfarenhet från internationell racing. Mm. Och det är helt annorlunda mot nationell, framförallt för du kommer ihåg, vad heter han, var det Tarkini som åkte? Och Thompson. Ja, precis. Jag menar, de hade sjuka problem. Nej. Alltså, nej. Och där nere är de i toppen. Så att, ja. Nej, helt rätt. Det är där de ska vara. Liksom. Mm. Mm. Men Nika bäddade ju för det här redan i fjol när de inför STCC-säsongen inte gick den där 2-liters turbovägen, utan de skaffade två 1,6-liters turbomotorer. Mm. Mm. Passande för det att åka VM, för de anade väl kanske att någonting var på gång med TTA och STCC-stiden, så att jag tror att Nika Racing gjorde absolut helt rätt val som stack ut. Ja, och sen, alltså, de investerade i det där och grejer, och så var det inte den bilen, alltså, den var ju borttagen. Det är svårt att sälja också. Alltså. Vad ska man göra med allt? Det är helt andra, förmodligen mycket andra redskap och saker som behövs. Ja, det var lite deep talk här om vi inte ses. Det är helt kul. Är något annat vi ska ta upp innan vi går på sommarpål? Jag vet inte, vi pratade inte så mycket om Hamilton, men vet det, otur får man lov att säga. Spelar inte riktigt honom med händerna än så länge. Men han visar ju att han är fruktansvärt snabb, och hans kval var ju helt otroligt. Kör ju upp till sin fjärde plats, hon har legat sist på varmen. Ja, precis. Så att jag menar, han ska ha plus i kanten också. Tror ni att han kommer kunna utmana Vettel om titeln? Ja, absolut. Ingenting är många race kvar. Ja. Mycket kan hända. Och Mercedes kanske får göra ett sånt litet Pirelli-test på några dagar igen, så de kommer ifatt de andra. För det verkar vara lite så de jobbar hand i hand. De var rätt grabbar där i Ross Brawn och grabbar. De vet hur man gör där, när man gjort det förr. Ja, jag har en grej. Jag tycker Citroën, alltså, de sitter och fiskar löv hela tiden liksom. Man tappar stingen, måste de ha löv för att vara vassa i VRC liksom? Svar ja. Hirvonen har inte levererat någonting, ärligt talat, sen han blev Citroëns fabriksförare. Han har ju sjunkit som en sten. Ja. Det finns inget sting i Mikko Hirvonen längre. Nej. Så att Citroën har one horse. Han heter Sebastian Loeb. Det känns som att Hirvonen behövde ha någon som drog han lite kanske. Ja, lite grann. Han behövde någonting, och det behövde han i Ford när han hade Latvala. Lite Webber Vettel läger där. Jag menar, när han var i Ford så var ju han nummer ett, kan man väl säga. Han går över och alla visste ju att han kommer bli nummer två. Men han ville ju det ändå. Och trodde att han kunde slå sig in där och ta över platsen som nummer ett. Men det gick inte riktigt hans väg. Nej. Ja, nej, men det var väl... Det var dagens program. Yes. Ja. Som vanligt, tack för att alla var här. Tack själv. Kul med nytt ansikte. Det vore kul att komma med i framtiden också, kan jag säga. Bara ringa dig. Börja flirta lite där. Vi kommer ta ett break på 3 veckor. Redaktören, vilket datum är vi tillbaks? 30 juli ska jag sitta här. Om jag överlevt. Ses då. Tack för mig och ha en bra sommar, grabbar. Exakt. Tjena.